En klump i magen. Oro, frustration och känslan av att vara maktlös i situationen. Jag minns första gången som jag hörde talas om klimatförändringarna. Det var i ett klassrum år 2007. Vi hade precis sett filmen En obekväm sanning. Det kanske är någon här inne som kommer ihåg den filmen. Den var unik vid den här tidpunkten för den förklarade faktiskt vilka allvarliga konsekvenser som klimatförändringarna kan ha. Men sedan 2007 så har vi kommit ganska långt i vår förståelse i vad vi behöver göra. Vi vet vilka lösningar som finns, vilka alternativ vi har. Och vi vet att vi måste minska våra utsläpp. Och trots det så är vi alldeles för långsamma. Så nu räcker det inte att bara minska utsläppen. Nu måste vi också dra upp den koldioxid som redan har hamnat i vår atmosfär. Komplettera för den om vi ska ha någon chans att begränsa den globala uppvärmningen till 1,5 grader. Som tur är så erbjuder jorden flera olika sätt att lagra koldioxid på. Vi kan lagra i havet, i skogen, i jorden och idag så tänkte jag förklara en metod som jag forskar på. Vi kan lagra koldioxid i berggrunden och faktiskt omvandla det till sten. Och det låter ju lite konstigt, men det är faktiskt en process som redan sker i naturen idag. Det kallas för kemisk vittring. Det enda problemet är att det här är en väldigt långsam process. Så vad jag vill göra i min forskning är att vi snabbar på det här. Det har man nämligen lyckats med på Island. På Island så tar man koldioxid från industrin och så blandar man det med vanligt vatten och så pumpar man ner det i basaltisk berggrund. Och basalt, det är en bergart som består av kalcium, magnesium och järn. Och vi har den här bergarten i Sverige också. Och vi har som sagt... Ja, i min forskning så samlar jag in prover också från... vad jobbigt. Vet ni vad? Vet du vad som händer med basalten när den kommer i kontakt med koldioxiden? Kalcium, magnesium och järnet reagerar. Vilket bildar ett nytt mineral som ser ut så här. Nämligen kalciumkarbonat. Men den svenska bergarten, den är mycket, mycket... tätare och den är mycket, mycket äldre än vad den basaltiska bergarten är. Och min forskning går ut på att jag samlar in sådana här från flera olika platser runt om i Sverige. Och så kollar jag på dem väldigt noggrant med mikroskop och ser om jag har några, till exempel några håligheter där koldioxiden skulle kunna flöda igenom. Och sen så, en annan viktig grej som jag gör i min forskning är att jag kollar på de här bergarterna i olika typer av experiment. Och under experimenten så kan jag följa hur reaktionen mellan koldioxiden och bergarten ser ut. Och kan även ta upp provet efteråt och kolla på det under mikroskop igen. Det här som jag har förklarat för er idag är bara en del av lösningen. Men att få jobba med en liten del av lösningen har gjort att den här 12-åriga tjejen som jag förklarade i början på min presentation. Det gjorde att hon känner fortfarande nu att hon har makt att påverka. Tack så mycket.